Jag vet inte vad det var med mig som gjorde att de tyckte att jag var annorlunda. Jag försökte klä mig som alla andra gjorde. Jag lyssnade på samma musik som de andra. Betedde mig som folk jag mest. Hela dagen gick jag runt och spelade vanlig. Tänkte mig för innan jag öppnade munnen. Jag vägde varenda ord. Men jag var nog ingen vidare på att spela normal. De genomskådade mig ganska fort. De tyckte fortfarande att jag var ful, knäpp och konstig. Funkar inte heller att försöka hålla sig undan. Det var som om de kunde lukta sig till min rädsla. En dag i åttan så kom en teatergrupp till skolan och satte upp en pjäs. Jag blev helt förtrollad. Kläderna, orden, det självklara sättet de tog plats på scen. Där skulle ju du passa in, sa de. Du som är så konstig. Och jag visste direkt att de hade rätt. I min första föreställning spelade jag en av biborna. Det var ingen stor roll, jag stod mest i bakgrunden med ett lösskägg på mig och en högaffel i handen. Men oj vad jag trivdes. Det kändes så skönt att vara en i gruppen. Alla stöttade och uppmuntrade varandra, berömde varandras insatser. Och så publikens applåder som blev ett sorts kvitto på att vi hade lyckats tillsammans. Min självkänsla växte och i och med det också mitt självförtroende. Jag slutade smyga längs med väggarna i skolan. Jag gick med rak rygg och vågade möta andras blickar. Jag slutade bete mig som en strykrädd hund. Och efter ett tag så slutade också mobbningen. Nu är jag mig själv fullt ut och accepteras för den jag är. Jag har hittat hem.